Jonas, du är nybliven ägare nu till interiörhuset här i Lesjöfors. Hur gick tankarna när du skulle börja med det? Ja, tankarna var väl mycket att jag saknade en personlig butik. Alla drar sig mot storstäder och så vidare, och jag tänkte tvärtom och ville starta något lite mer personligt. När man gör om hemma idag så handlar man ju väldigt mycket på Byggmax och så vidare, och billigt och bra, men den där lilla hjälpen är svårt. Man vet inte riktigt hur man ska göra, och så jag får ju mycket gamla kunder, eller gamla kan jag inte säga, i och med att jag har varit uppe till 8 månader, men så ringer och får lite hjälp och så vidare. Hur länge har du tänkt på det här? Ja, du, det är någonstans mellan 10 och 15 år innan jag hittar konceptet. Har det mognat bra? Ja, det har det väl gjort. Så vi får väl hoppas att det ger lite resultat också. Ja. Har du jobbat med sånt här hela ditt liv? Eller? Ja, mer eller mindre. Jag började en gång på HP-färg, heter det. 1990. Ja. Då var 13 år. Och sommarjobba. Varje sommar där fram till jag gjorde lumpen runt 95, och sen in i den svängen fick anställning och jobbade i 4 år med bara färg och bryta färg och de kurserna som det ger då. Jobbar ihop med pappa då också? Nej, pappa var ju på ett annat kontor då, så han var ju ansvarig för butikerna. Jag jobbar ju egentligen från grunden uppåt då. Mm. Och det var så jag lärde mig butiksförsäljning och så vidare. Där hoppade jag vidare i byggbranschen. Mm. Där jag fick lära mig då framförallt kakel och klinker och våtrum, och lära mig bygga lite och den biten då. Har du aldrig prövat på något annat? Jo, jag har också hoppat vidare i en karriär inom säljare då, på ett helt annat område. I 2 år. Elektronik, Garmin, GPS-er. Jag har ett friluftsliv som är fiske och jakt. Så att, det är det jag sysslar med i 2 år uppe i Norrland. Och fick tid att fundera ut den här planen ordentligt. Man reser 12 000 mil om året. Och, det låter inte som någon drömtillvaro. Nej, men det var en grymt bra läroperiod. Alltså en betald utbildning som växte fram. Och så kände jag att jag saknade branschen. Då. Och så följde sig så att jag jobbade lite för mycket. Jag jobbar inte mindre nu, men det finns positiv och negativ energi. Så att... Du, när man öppnar en sån här butik, vad tänker man på då? Ska man nischa sig på något sätt eller? Ja, det bör man göra, tycker jag. Sen, alltså, vi är väldigt många som har någorlunda liknande sortiment. Men framförallt grund och botten är ju ditt eget intresse. Du måste älska det du gör. Se på tapetavdelningen, så satsar jag väldigt mycket på den. Min far trodde inte lika mycket på den. Och det är jättebra. Vi kan bolla och stöta och blöta. Vilket har visat sig att det än så länge var helt rätt satsning. För tapeter växer något enormt. Det är tillbaka igen alltså. Ja, det är tillbaka. Fondväggen då, som var väldigt populärt. Måla och så en fondvägg. Idag så att man fortfarande en fondvägg, men du tapiserar resten. Det är så? Ja, en tapet ger ju en mjukare känsla, en sammetskänsla. Och sen trenderna inom tapeterna, så det har ju blivit jättestort. 50-talet är ju riktigt i ropet. Det har inte slagit igenom än. Vi ligger ju lite efter innan det kommer till folkhemmet. Men det som kommit nu senast, alltså, som när jag växte upp, 70-talet. Vi kan visa en bara spontant hur en tapet ser ut idag. Ja, nu börjar man känna igen det. Ja, detta känns ju som ett öngott som jag somnade i när jag var 4 år. Precis. Personligen är jag ju född på 70-talet och känner väl så där för den. Men de som flyttar hemifrån nu, 90, de tycker ju det är liksom lite häftigt. Ja, jag kommer ihåg då på 80-talet då, när de här tapeterna satt uppe på gamla lägenheter och sånt där. Det skulle ju bara försvinna och målas över. Ja, så var det ju. Och man målade direkt på tapet, och det var ju revolutionerande när det kom, att man kunde måla på en tapet och så vidare. Det kan man göra fortfarande än idag och få bra fina färger om man gillar att byta mycket. Alltså, min generation som har familj idag med 5-åriga barn och hus och hela den biten. Det går inte ett år utan att man har renoverat någonting. Nej. Man lever i det på ett annat sätt. Gör du det också? Ja, jag önskar det. Anledningen också till att jag kunde starta detta, det är ju att jag numera är själv då och bara hundarna att tänka på. Och inte ens med dem. Mm. Så att jag renoverar väl när jag har legat och grunnat på något som inte har gått som jag ville, så går jag upp och tapetserar en vägg. Mm. Nej. Jag tänkte nästan det. På natten. Ja, nej. Jag tänkte att det var så. Ja. Du, jag tänkte på en sak, Jonas. När folk kommer in, det är massor med tv-program med
inredning och sånt där, det påverkar eller? Ja, det påverkar väldigt i högsta grad, väldigt mycket. Det är väldigt roligt alltså, för att det är ju där egentligen, tror jag, hemmafixaren får sina tips och idéer, hjälp. Alltså går man in på en annan stor butik idag, så den riktiga spetskompetensen, alltså tiden egentligen, kompetensen finns, men tiden för kunden, den är liksom 5 minuter sen ska affären vara i hamn. Och det kan man ju inte göra ett badrum som kostar 100 000. Det kan man ju inte bestämma sig på en 10 minuter. Så att det hjälper till, de får en tanke, och jag försöker ju ta med mig detta, så nätet är ju oerhört stort. Man bläddrar bland återigen tapeter då, som är väldigt stort. Brukar jag säga att kolla in ett mönster, så kom ner till mig, skriva upp vilken den är, så tar jag fram och visar färgerna. För att jag har 400 böcker, alltså det går ju omöjligt att bläddra igenom alla då, för att få ett grepp om vad man gillar. 7x240 har vi där över. Och då har vi 16,8 kvadrat. Har du räknat bort dörrar och det då? Ja. Nej. Och då så tar vi det 2x, för vi får ju måla väggen 2x. Då är det 33,6 kvadrat. Så snittar vi på att ni kommer 7 kvadratmeter per liter. Då är det 5 liter färg. Ungefär då. Lite mer på underlaget. Då. Vi tänker nu, ett badrum idag, går det också tillbaka hur de ska se ut, eller ska de vara hypermoderna med bubbelpooler? Ja, det, så här är det ju. Känslan, min magkänsla som jag har, som jag försöker att följa genom livet, det är att man slänger numera ut badkar mer och mer. Man är trött på badkaret, man använder det inte så mycket, och när man använder det, det brötar och lever. De nya badkaren som kom i början hade ju liksom ingen temperatur, utan det blir kallt. Så man slänger ut det. Så på sikt så tror jag att bastun kommer tillbaka. Det är 70-tal vi pratar. Så att och den anledningen så bygger jag även en bastutställning där uppe. För att få en känsla. Idag när man ska handla ett aggregat, du går in till en bygghandel, de ser ett litet kändare märke, ett aggregat, och så får man titta i kataloger. Så vet man ju ingenting, man vill ju gärna, det är ju ändå en investering kanske på 30 000 om man ska göra en normal bastu. Då vill man ju se det, kanske inte bara på nätet eller i katalog. Vad det gäller badrum annars så är ju mosaiken, den är ju jättepopulär. Man gör pelare idag, och man gör även lite större, man gör lite större väggar, alltså en fondvägg i badrummet. Fonden i tapet har gått in i badrummet. Okej, nu är vi uppe på andra våningen här, men här ser det ut som en liten byggarbetsplats. Ja, det kan man säga. Vi håller på i ordningsställe här, en halva utrymmet här, en utställning med kakel och klinker och i miljöer då, med dusch och kök och så. Som vi räknar med ska vara klar i alla fall till 1 års jubileet. Ska vi gå och titta lite, hur har ni lagt upp det då? Ska det vara lite stora badrum, små badrum, eller? Ja, det kommer att bli lite blandat. Vi kommer i det här hörnet ha ett ska man säga, ett autentiskt badrum på en, ja, kan det bli 8-10 kvadrat. Och sen kommer det bli lite miljöer, lite mindre miljöer. Det kommer också bli en, ja, som ett panåställ då, där man ser plattorna lite mer uppsatt. Konventionella miljöer. Lever du som du lär, Lars-Åke, med det här? Du byter badrum en gång om året eller hemma? Jag uppfattar inte den frågan riktigt. nej, det är väl så. Vad är det? Skomakarens barn och smedens häst. När gjorde du om ditt badrum sist? Och det är nog 20 år sedan, 15. Men jag har kakel och klinker. Det är så. Och här kommer vi att ha en utställning med timmerhus. Vi har ett företag som är under uppbyggnad just nu. Inte vi, utan det här företaget. Som kommer att koncentrera sig på finska timmerhus. Så här ska vi göra en knut, kan man säga, av timmer. Där vi också kommer att ha en bastu, för att visa en finsk bastu. Naturligtvis. Precis. Ja, här är ju ett utrymme som vi inte har planerat att göra något själva ännu då.
Vi hoppas kunna hyra ut den här till någon kompletterande verksamhet. Vad skulle det vara? Köksluckor och sånt här? Ja, det skulle kunna vara snickeri. Kök, det skulle kunna vara badrumsmöbler, det skulle kunna vara VVS, elgrejer. En tanke är att kanske göra utställningar på en 20-30 kvadrat för en elfirma att visa sina saker, en VVS-firma att visa sitt sortiment. Där man inte behöver ha bemannat nödvändigtvis hela tiden, utan man kan visa kunderna hit och ja, komma och titta. Lite komplettering där? Ja, precis. Här har vi ett litet krypin, ja. Lite kontor. Ja, vi har haft lite kontakter med arkitekter och så nu under tiden vi har byggt om huset och så. Och då har vi förstått att det skulle vara bra att ha ett ställe där man som arkitekt kan få allt det senaste, allting uppdaterat och så vidare. Så här har vi tänkt att göra ett arkitektrum, ett rum för arkitekter och beställare, där man ska kunna se hela sortimentet, man ska kunna väga kulörer, man ska kunna väga material och så vidare. Så här har vi tänkt att göra i ordning ordentligt med ordentliga belysning, dagsljus, varmljus och så vidare, så att man verkligen... Det gäller att tänka framåt hela tiden, ja. Och vad som ska hända runt omkring ett badrum. Ja, det får man verkligen göra. Ja. Och i det här fallet då med arkitekterna så handlar det ju om väldigt mycket det som händer i Borås just nu då, med byggnation och så vidare. Och det är ju inte nödvändigtvis, för att självklart så vill vi leverera material, men vi tycker att det är viktigt att man har någonstans att ta vägen och att få möjlighet att skapa i en lugn, härlig miljö ute i Dalsjöfors. I Dalsjöfors och öppna en butik lite grann utanför stan. Ja. Kan inte det vara lite krångligt? Jo, det är många. Jag stöttar och blöttar med många kollegor och gamla arbetskamrater. Och tanken var ju alltså billigare lokalhyra, ja. Större yta. Du har, när du ska göra ett badrum eller ett kök eller ett vad du nu vill göra, då åker du de här milen extra. Ja. För att det är en så pass stor investering. Och får du då den professionella, personliga hjälpen, alltså lite lugnare, man vill ha mer tid. Man kan springa in på ett stort där det står 20 i kö och prata badrum. För själv som säljare är man ju jättestressad. Min stora hjälp, jag har ju ingen anställd idag, på sikt kommer jag ju behöva det, för mina andra anställda jag har haft här är kaffemaskinen, som har kunnat ge kunden lite lugn och ro och gå och titta lite då. Så att visst, det är inte lätt, men man åker lite längre för att få det där lilla extra. Det är så har jag tänkt och så är min vision, och än så länge så känns det bra i magen, men visst, man har väl legat sömnlös någon natt, det har man väl gjort.